En idrott för dig som har nedsatt syn och gillar fotboll. Vi pratar om five-a-side. Five-a-side är en typ av fotboll för dig med synnedsättning. 1, 2, 3, kör! Game on! Inuti five-a-side-fotbollen finns bjällror som låter när den rör sig. Det gör att spelarna måste använda sin hörsel för att hitta boll. Spelarna kan ha olika grader av synnedsättning och därför bär man ögonbindel för att göra spelet rättvist. Det är däremot tillåtet för barn och unga att träna utan ögonbindel. Spelet går ut på att få in bollen i motståndarens mål. Det är endast målvakterna som får ta bollen med händerna och det lag som gör flest mål vinner. Five-a-side fotboll ger dig möjligheten att uppleva en härlig lagkänsla. Five-a-side fotboll!